Ja, kan du berätta lite om ert uppdrag att ta fram nyckeltal för arbete med Agenda 2030? Ja, vi på RKA då, eller Rådet för främjande av kommunala analyser som också har ansvar för kommun- och landstingsdatabasen Colada, fick ju nu i somras uppdraget då från regeringen kring att ta fram ett nyckeltalssätt. Och det handlar ju då om att kommuner och landsting ska kunna följa upp sitt genomförande av agendan utifrån den lokala kontexten helt enkelt. Så att med utgångspunkt i målen och med utgångspunkten i det arbete som SCB redan har gjort kring att lyfta fram indikatorer, så går vi nu ner till den lokala nivån och tittar efter vad är det vi kan lyfta fram för indikatorer som visar hur långt man har kommit med genomförandet. Också för att kunna analysera var står vi i de olika områdena. Mm. Kommer man ta fram nyckeltal för alla målen, alla 17 mål? I den mån som det är möjligt. Det kan vara så, vi är ju ännu inte framme vid det färdiga urvalet, utan det är ju det arbetet som kommer pågå nu under hösten. Så jag kan inte garantera att det finns lokal statistik så att säga för exakt samtliga målområden. Mm. Men vi utgår ju från samtliga målområden. När kommer det att vara klart? Det ska vara klart i mars 2019. Okej. Hur kommer kommuner, landsting och regioner kunna ta del av det när får de reda på att det är klart, att de kan börja arbeta med det? De kommer att få information både från via oss på RKA men också via SKL, och det kommer att finnas presenterat då i den öppna och kostnadsfria databasen Colada. Så varje kommun, varje landsting kan gå in där och själv titta på sina egna uppgifter som avser just dem för de utvalda indikatorerna. Då. Mm. Kommer det vara ungefär samma indikatorer som det är idag för andra verksamhetsområden? Kommer man att känna igen sig i sättet att rapportera in data? Ja, det kommer att göra. Och i uppdraget så ligger ju också ett uttalat krav på att det ska inte skapas en massa mer statistik nu. Det ska inte samlas in mer, det ska inte öka uppgiftslämnarbördan eller så. Utan vi kommer att utgå ifrån befintlig statistik. Ja. Som du nämnde så håller Statistiska centralbyrån också på att ta fram indikatorer. Och så. Vad är det som skiljer ert jobb ifrån deras? Deras jobb är att titta på den nationella nivån, och vårt uppdrag är att titta på hur det ser ut just för kommuner och landsting. Och ibland så finns det statistik för Sverige som helhet, men där saknas det lokalt för hur den uppgiften är så att säga, för en viss kommun eller för ett visst landsting. Så vårt arbete är att lyfta fram sådan statistik som finns för kommuner och landsting. Jättebra, tack.